får ihop det till att vi skjuter 7 rävar idag. Det skulle jag nog säga att det är rekord. Hej och välkommen. I serien Jaktresan får du följa med när vi på Allt om jakt och vapen gör våra jaktreportage till tidningen. I filmerna använder vi produkter från Deer Hunter, Crispy, Fodax, Icom, Sordin, Ultracom och Kanadapulkan. Ska vi dra igång? Det var länge sedan det var så här mycket folk på revklappen. Så det är jättekul att se att det är så många som kommer. Välkomna och extra välkommen till Johan Olsson från tidningen Allt om jakt och vapen. Vi kör som vi brukar att vi har några gruppchefer som tar med sig ett gäng och postar ut. Och sen så när man har fått kommit till passet så är det fritt för att skjuta. Det började med detsamma och rapporterades som rävobsar, så att det var väldigt roligt. I alla fall 3 rävar som ligger. Jättebra start. Vi hoppas att det fortsätter samma anda. Jag såg dovhjort, jag såg hare. Och jag hörde att det var fler som såg mycket dovhjortar. Nu kommer vi fortsätta ån söderut här. Så vi kommer gå från Löpsbron och vi kommer gå från Broby. Så vi kan säga att vi möts här nere på mitten. Och det är liksom samma förhållningsregler. Ja, då kör vi då. Samma radiokanal. Så är det bara att utgå. Ja, då är jag på väg ut i pass i SÅT 2. Parkerade bilen 150 meter från passet. Precis när vi kliver ur bilen och slänger ryggsäcken och bössan över axeln så kommer en räv och springer rakt över åkern. Och så säger minutsättaren att du ska sitta där vid dungen. Precis där räven springer nu. Så att ja, hade jag varit 5 minuter tidigare hade jag fått en räv i knät. Men vem vet, det kanske kommer fler. Thank you.
Fyra rävar på två såter får väl ändå säga är riktigt skapligt. Men vi tar några till. Broberg. Ja. Där. Du ska ha två med dig. Du, är det ni två kvar? Perfekt, då för ni med mig. Då får vi ut det. Ja, precis. Oj, det bästa till sist. Ja, så är det alltid. Yes. Alla fått pass. Summering utav så tre. Tre rävar till. Och jag får ihop det till att vi skjuter sju rävar idag. Det skulle jag nog säga att det är rekord. Fem stycken har vi varit med om någon gång, men sju, det är ju fantastiskt. En riktig viltvårdsinsats. Jag skulle nog gissa på att vi har nog sett runt 25 rävar. 20-25 rävar har vi nog sett idag. Men fått sju är ju jättebra. Så att stort tack. Jätteroligt. Så att, stort tack att ni kom. Tack. Tack så mycket. Amen. Tack. Tack, tack. Detta och mycket mer kan du se i den långa versionen av filmen. Det kommer upp en räv här från ån. Vi kommer köra 3-4 såter idag. Nej, vi har ju sett både dovhjortar idag. Vi har sett älg ute på slätten. Den står mitt på åkern här framför mig.